What are animal songs? Hallå! Släpp ut mig! Va? Vad är det här för ställe? Var är jag någonstans? Va? Franks skåp är öppet. Nästa gång är det din tur. Titta vad jag hittade i Franks skåp. Va? Jag undrar var den är någonstans. Vi behöver hitta honom. Ja. Vi delar på oss. Ni fortsätter dit så tar jag in här. Okej. Frank. Varför svarar de inte? Kurt! Är det du? Vad är du här? Jag tror jag blev nedslagen. Såg du vem som drog in dig hit? Nej, först jag var och letade efter dig, sen så bara... så minns jag inget mer. Ja, okej. Hur hamnade du här? Om jag får välja, jag minns inte heller. Är han här? Vart är vi? Vi vet inte. Jag minns ingenting. Så den där killen med masken? Nej. Vem? Han drog in oss här. Jag minns inte. Inte jag heller. Nej, men han drog in mig med min hand bakom ryggen.
Ja, men nu vet vi i alla fall att vi alla är här. Ja. Nej, nej, nej. Men titta där, Jimmy. Hej, Jimmy. Jimmy, vad gör du här? Ja, nu ska jag fråga er också. Vad gör ni här? Jag blev indragen. Jag vet inte. Nej, jag har ingen aning. Jag kommer inte ihåg vad som hände. Jag undrar vart det här kommer gå.